Tack för inbjudan. Jag tänkte prata lite grann om hälsoeffekter och den trådlösa kommunikationen och också om spelet bakom kulisserna som vi allmänhet inte hör så mycket om. Vi har ju till att börja med den första generationen som kom i början av 80-talet med en antenn då som man kunde dra ut, och ofta var den som man kunde vinkla ut den från hjärnan också. Det var ju den bästa tekniken naturligtvis. 10 år senare kom 2G, och sen så hörde vi hur antennen byggs in i mobiltelefonen, och smartphones som kom i början av 2010-talet med massa appar i, och nu är det femte generationen 5G som är på gång. Och hur kompatibla de telefonerna blir med varandra, olika system, det vet jag inte, och hur de här systemen ska samverka, det är väl fortfarande okänt, utom kanske teknikerna vet om det. Strålningen från mobiltelefoner in i hjärnan, och till vänster ser vi då genomsnitt av huvudet för en vuxen person, och vi ser då att man får ju huvudsakligen strålning på samma sida av hjärnan där man håller sin mobiltelefon. Men om vi går till en 6-åring så blir det i princip hela skallen bestrålad, så att det tränger betydligt djupare in och över på andra sidan också. Och vilket ju är bekymmersamt, eftersom man ju har en mera känslig hjärnvävnad. Hjärnan utvecklas fram till 20-25 års ålder tills den är mogen. Vilket gör att man behöver vara försiktig med mobiltelefonanvändning för barn. Och också att skallbenet är tunnare, så att mer strålning går in i hjärnan. Och sen är ledningsförmågan i hjärnan är också större hos ett barn än hos en vuxen. Så det här är alltså ett allvarligt problem när det gäller användningen hos barn och ungdomar. Vi såg den här bilden också tidigare, där vi har utvecklingen från en antenn som satt på toppen, och nu har vi i en mobiltelefon finns kanske 5-6 antenner i de smarta telefonerna för olika uppkopplingar. Och särskilt då närheten till sköldkörtelcancer, som vi ser här till höger, med en antenn som är placerad i basen av den smarta telefonen, som kanske inte är så smart i det här läget. Och det här ger en strålning till sköldkörteln, som är det gråa området här, som blir faktiskt enligt beräkningar lika stor som strålningen in mot hjärnan. Så man får alltså ett betydande tillskott av bestrålning av sköldkörteln med den här tekniken. Och det här leder till en ökning av sköldkörtelcancer, tyroideacancer. Det här visar då data från svenska cancerregistret, och det här är för kvinnor, och vi ser då att man får kring 2005 blir det ett ganska tvärt avbrott här på incidensen. Vi ser då från vänster till höger antalet fall per 100 000 personer som man räknar, och det är alltså en markant ökning som man ser i Sverige, och den här stapeln går till 2014, men vi har tittat på data senare, den här uppgången fortsätter faktiskt, så att sköldkörtelcancer blir betydligt mycket vanligare, och vi har sett särskilt att det är en typ som kallas för papillär sköldkörtelcancer, en speciell typ som är känslig för strålning. Den ökar mest i landet och mest hos kvinnor, och man vet att sköldkörtelcancer är vanligare hos kvinnor. Parallellt med det här så har vi också sett att det är en underfunktion av sköldkörteln, där man kan se en liknande kurva, att förbrukningen av Levaxin, alltså ersättningstabletter för sköldkörtelhormon, ökar i landet, och också diagnosen hypotyreos, som det kallas, alltså en underfunktion av sköldkörteln, fortsätter. Det visar ju sammantaget att vi har en påverkan av sköldkörteln med den teknik som används idag. Jag ska prata först lite om 5G. Och det har ju myntats ett begrepp som Race to 5G, som vi var inne på tidigare. Och var kommer det här ifrån? Ja, det är inte så att folk i gemene efterfrågar 5G, utan det här kommer från
industrin i samarbete med politiker och också en del organisationer som gör riskbedömningar. Men folk i allmänhet efterfrågar inte 5G. Vi har redan en teknik som man kan använda med 4G, 3G som vi hörde, som är alldeles tillräcklig. Så det här är alltså en, som jag ser, en uppfinning av fysiker, och så ska man få ut det på marknaden, och i nästa led ligger naturligtvis stora vinstintressen bakom. Vi har ju hört till exempel att Ericsson har vänt sin vinstkurva från negativ till positiv nu i och med att de säljer 5G. Nokia och Ericsson är stora spelare på den internationella marknaden när det gäller basstationerna. Den här tekniken var ju Mikko inne på lite grann, att vi har en tvåvägskommunikation, multiple input och multiple output. Så sändare och mottagare står hela tiden i kommunikation med varandra. Så att om vi har en basstation så har man en beamformad stråle, alltså det är ett strålknippe som kan röra på sig hela tiden och följer användaren. Om man har en bil som åker på gatan, men tänker på de självkörande bilarna, eller i framtiden också mobiltelefonerna, så ska den följa användaren. Och sen när den signalen blir svag så hoppar den över till nästa basstation. Så att man får alltså strålar som rör på sig hela tiden i omgivningen. Det här är något helt nytt, för så fungerar det inte nu, utan vi har ju sektorer som bestrålas. Och den här beamformade, alltså strålknippet, det är ju särskilt besvärligt eftersom man kan tänka sig att de här strålknipperna korsar varann. Och vad händer i skärningspunkten? Det är en av de punkter som inte har närmare belyst. Det finns också problem med att byggnader, träd, snö, dimma, regn och så vidare kan minska den här strålens förmåga att penetrera, och då uppregleras automatiskt styrkan av den. Och att man kan behöva antenner inomhus, som jag kommer in på också. Det är också en reglering automatiskt av funktionen. Det finns en utredning, nu syns inte det blåser bra, men en EU-utredning om det här som presenterades i april i år om 5G. Och det var två konsulter som tog fram det här, och det är lite förvånansvärt att det här har fått så liten uppmärksamhet. Det har ju inte talats om det i media, det är inga myndigheter som har tagit upp den här utredningen där man slår fast flera intressanta saker. I State of Play in Europe, USA and Asia. För det första säger man att det här blir 3 gånger dyrare än nuvarande system. Så det är ingenting som är billigt, ingen quick fix historia, utan det här kommer att bli dyrare. Det är också så att utvecklingen drivs av telekomindustrin. Det är de som vill ha det här för att det blir nästa produktion som kommer ut på marknaden. Och som ni vet, inom en industri så gäller det hela tiden att utvecklas för att sälja mer. Och man får väl se delvis 5G i det skenet. Och man vill övertyga regeringar om att 5G behövs, och också myndigheter. Så att det går liksom på ett högre plan än vi vanliga medborgare är medvetna om. Sen får man då från myndighetssidan då och industrin information till allmänheten att vi ska behöva det här systemet i framtiden. Man säger också i det här att mer forskning krävs för att förstå utbredningen av multipla strålar, som var inne på, och att hur man ska mäta. Det finns nu ingen direkt mätmetod som jag vet för det här. Och hur ska man kontrollera strålningen vid minimum multiple input, multiple output i millimeterfrekvenser. Och som jag sa så har man alltså en styrbar strålning, en aktiv antennteknik, och man fokuserar då strålen på en liten yta, det vill säga mottagaren, och de kommunicerar med varandra hela tiden. Frågan är ju hur om man får en 5G telefonsamtal, hur den hittar användaren, eftersom strålknippet är begränsat i sin sektor och användaren är någonstans där. Vad jag har hört så kommer inte systemet att fungera med mindre än att den samverkar med till exempel 4G, att det ligger någon funktion i basen och sen kopplar den över på 5G, om jag förstår det rätt. Någon sa till och med att det kanske finns en 50 Hz
basfunktion som identifierar de här mobilen eller bilen eller vad det kan vara. Vet inte. Det här är ju också mystiskt att man inrättar en teknologi som man inte riktigt har begrepp om hur den fungerar. Åtminstone inte vi som inte är insatta i det som tekniker. Ja, det här är också en bild ur utredningen. Och det är ju räckvidden av strålarna minskar med kvadraten på avståndet. Så att ner till så har vi räckvidden 10 meter upp till 1 kilometer. Och den andra skalan är frekvensen. Och vi kan se att det går från 300 MHz längst ner till 100 GHz. Så att någonstans där säger man ju att 5G ska fungera. Det innebär att räckvidden blir väldigt kort om man har en hög frekvens. Och det blir alltså så att, att den typiska räckvidden är kanske 20-150 meter. Och det är det här som ligger bakom behovet av väldigt mycket basstationer. Det blir mycket basstationer att sälja ut på marknaden, mycket basstationer att köpa upp. På en kvadratkilometer krävs ungefär 800 basstationer om man har 20 meters räckvidd med den högre frekvensen. Intressanta som inte har diskuterats är att alla basstationer behöver en batteribackup. Det finns redan nu i basstationer en batteribackup. Om elen slås ut så ska inte internetkommunikationen eller mobilfunktionen slås ut på en gång, utan batteriet ska räcka en viss tid. Jag vet inte hur lång tid, men och det här uppgiften som jag fått från Ericsson, att det är så verkligen att man behöver en batteribackup. Så här finns andra problem, det vill säga energikonsumtion som vi hörde om tidigare, men också batterier. Vi har inget system idag att ta hand om den stora mängden batterier som kommer att kasseras. Det kräver mycket metaller som är svårtillgängliga, och om man ser över till batteriverksamheten i övrigt med eldrivna bilar och så vidare, så är det här en väldigt viktig uppgift. Det krävs alltså väldigt mycket batterier för det här systemet. Ja, som jag sa, det komplexa strålknippet som går fram och tillbaka i bägge riktningar, snabba riktningar, växlingar i tid och rörelse. Man kan inte förutsäga de här strålarna, så att därför är riskbedömningen blir besvärlig eftersom man inte kan förutsäga hur strålarna rör sig i omgivningen, och att man måste utreda det här innan man lanserar det. Det ser man i ett EU-dokument, och har vi sett det här? Nej, det utreds inte. Värsta situationen, worst case scenario, säg att du har en fotbollsstadion, idrottsarena med 100 000 personer, och folk använder sin 5G där för att streama, ladda ner stora datamängder, vilket det här ju kan göra snabbt, eller ringa eller videofilma. Hur blir belastningen för de 100 000 som sitter där? Det vet vi inte. Hur kommer den additiva när de här strålarna lägger sig på varann och vi har eventuella korsande strålar? Vad händer då? Man säger också, vilket är viktigt, att man kan inte följa ICNIRPs gränsvärden när det gäller 5G. Man kan inte simulera och mäta 5G i verkliga livet, utan det här borde studeras i laboratorium. Och det är också ytterligare en anledning till att man inte skulle införa det. Ja, faktorer för att införa 5G tar man också upp. Och där säger man att man ska enligt EU verka för en fri installering från 2020, alltså nästa år. Vi ska inte som medborgare kunna göra någonting, utan företagen får fritt fram enligt detta EU-dokument. Om det direktivet är taget eller inte, det vet jag inte. Men förslaget är att det är fritt fram att installera dem. Ingen kan motsäga detta. Och därför ska man också ha en påverkan av befolkningen och myndigheter att vi behöver 5G. Och om man börjar fundera efter så är jag väldigt tveksam till om vi behöver det, verkligen. Men man säger att det här ska ju användas till mera data då, och där är det naturligtvis så att man kan få stora datamängder väldigt snabbt. Man behöver ha more devices, alltså mer enheter som ska använda det, allt ifrån glödlampor till kylskåp till blöjor. Har ni hört något så dumt? Man ska ha en blöja, ska man ha en liten sändare för mottagare för 5G som talar om när den är blöt.
Det kommer nu i äldrevården, och vilket kanske är bra, där man lägger ut mattor framför sängarna och som reagerar på om någon stiger upp mitt i natten och kanske ramlar. Man får ju också hemtjänsten, som ni vet, har problem med kostnader och befolkning, så där är det på gång en digitalisering. Och så har vi detta med instant response, alltså Internet of Things, där ju de självkörande, så kallade självkörande bilarna, en hype just nu, och där man ju måste säga att det blir en teknik som man kan ifrågasätta hur den fungerar och vem försäkrar de bilarna. Ni är ju medvetna om att telekombolagen får inga försäkringar för skador just nu. Lloyds har ju sagt sedan många år tillbaka nej till att försäkra dem mot olika skador som tekniken kan ge. Vad gäller för bilförsäkringarna nu? Det har ju diskuterats i USA. Vem är det som är ansvarig för den självkörande bilen? Är det den som sitter som så kallad chaufför? Eller är det tekniken? Eller är det telekombolaget som levererar systemet? Vem, vid en krock, dödsfall, man kör över en människa och så vidare. Det stod förresten i tidningen idag om de bilar som ska identifiera en fotgängare som kommer korsar över. Det har ju varit en olycka, någon som blev dödad till och med för ett år sedan. Men nu hade de testat tre olika fordon och ingen fungerade bra. De kände inte igen att det kom en gående framför. Alltså testat med dockor. De riktlinjer som vi har, och här ser vi längst ner flera länder som har förhållandevis låga riktlinjer, och så längst till höger då ICNIRP, som ju SSM håller sig benhårt till ICNIRP. Och där har man ju sagt då att från Ericsson att de här länderna som har låga gränsvärden, där kan vi inte installera 5G, för vi kommer att överskrida gränsvärdena. Och jag vet att till exempel Finland är på gång att diskutera och höja gränsvärdet. ICNIRP har fortfarande inte kommit med sitt nya dokument där man kommer att sannolikt att uppgradera gränsvärdena. Finland har ett förslag om 200 watt på en begränsad yta av en kvadratcentimeter, jämfört med som vi nu har 10 watt på en kvadratmeter är det väl. Men då ser man att 200 på en kvadratcentimeter blir väldigt lite om man tar det på en kvadratmeter. Så att det är lite under logik. Det som också diskuteras, det är längst upp på bilden att vi ska ha en tvingande installering av basstationer, och då vet ni att vissa byggnader eller många byggnader kan det vara svårt att få in signalen i huset på grund av väggarna, och då måste man ha en slavsändare inne i hemmet. Och hur det här blir, det är ju frågan om man bor i ett hyreshus, vem bestämmer om det är en bostadsrättsförening, om det är en enskild villa? Vem bestämmer om man ska ha en slavsändare in eller inte? Mycket intressant fråga av demokratisk valör. Längst ner ser ni en installation, och det är ju de här fyrkantiga burkarna som jag förstår som har 5G-basstationer. Och vi såg ju på bilden att man kan ha en massa antenner i samma basstation, och då får man de här fyrkantiga burkarna som nu installeras på många ställen. Finns för hälsorisker, och som vi hörde så är det väldigt lite gjort på det här området. Man alltså implementerar ett system som inte är utrett, och skulle det gälla ett läkemedel skulle det vara helt omöjligt att göra det här. Så att, varför är 5G undantaget? Huden naturligtvis ett organ, ögonen kommer att vara ett organ som ligger i risken, svettkörtlar, antennfunktion, bakterier, antibiotikaresistens, men också testiklarna kommer att vara oskyddade, som kommer tillbaka till. Ögat är ju speciellt bekymmersamt om man har, och det har ju inte diskuterats närmare, de korsande strålarna. Om vi får strålar som korsar just i ögat, kommer folk att bli blinda? Vad händer med barnen som är särskilt känsliga? Vad händer med de ögonen på sikt? Det vet vi inte. Och hudskador har ju också påvisats, och man i experiment. Frågan är alltså om man koncentrerar en solstrålen via ett brännglas till ett exakt punkt, där får vi en strålskada. Men vad ICNIRP gör nu, det är att man smetar ut det här till en större volym och säger att ja, på en kvadratmeter blir det inte så farligt.
Och dessutom så, det man, andra felet man gör är att man bara tittar på medelvärden av strålning. Man tittar inte på pulserna. Har vi en puls som är väldigt hög på i minuten så blir ju medelvärdet under 6 minuter blir ju lågt naturligtvis. Och detta är ett gravt fel i de SAR-värden som vi har idag, där man döljer den sanningen. Som vi hörde så finns alltså en studie publicerad förra året som visar att man kan få en permanent hudskada även efter en kort strålning. Det har visats av två som heter Neufeldt Koster, och det här är ju personer som normalt jobbar för industrin. De designar utrustning som används av industrin, men de kommer den här och det är väldigt allvarligt. Det här har inte heller diskuterats någonstans eller någon har tagit hänsyn till det hela. Och det andra är redan för 10 år sedan så kunde man visa att svettkörtlarna kan vara antenner. Vi har huden högst upp och sen har vi en svettkörtel som går in under huden och den kan bli en antennfunktion då, så att strålen via svettkörteln leds djupare in i kroppen. Man har också diskuterat att nervändar, nervrötter som vi har ju massa i huden, att de kan leda strålen längre in i kroppen. Det finns till och med någon uppgift att det skulle kunna leda upp till hjärnan. Om det är riktigt eller inte, det vet jag inte. Så vad finns det mer med 5G? En situation som är väldigt lite diskuterad är att det kan användas för övervakning både i hemmet och på andra platser. Vi har ju en tvåvägskommunikation och det finns ju till exempel diskussion att de nya tv-apparaterna med den här radiofrekvenstekniken, att de kan avlyssna ett rum, vad som pågår där inne, samtal och så vidare. Och det här används ju förstås för övervakning. Ni vet, känner till det här med ansiktsigenkänning som man har i Kina. Om det är exakt den tekniken vet jag inte, men det är ju åtminstone den strålningstekniken där man till och med kan passera ingången till en tunnelbana utan att betala för att de gör en ansiktsigenkänning. Och det här måste gå väldigt snabbt om jag fattar det rätt. Högre frekvenser som är alltså problematiskt, och sen är det också det som är problematiskt är den pulsade strålningen, som alltså att man får höga pulser, och det finns väldigt många biologiska studier som visar på att den pulserna är farligare om du tar ett medelvärde, för att de kan ha en större effekt på cellulär nivå. Det tar man inte heller hänsyn till. Och man behöver alltså en ny dosimetri. Försiktighetsåtgärder. Försiktighetsprincipen antogs 2005 av UNESCO, och man säger då att när mänsklig aktivitet kan leda till moraliskt oacceptabla skador som är vetenskapligt trovärdiga men osäkra, ska åtgärder vidtas för att undvika eller minska den skada. Är någon som bryr sig om det här? Nej. Resolution 1815 i Europarådet. Vidtar alla rimliga åtgärder för att minska exponeringen. Nürnbergkoden 1949 vore mycket trevlig att intressant att testa, där man gäller för alla experiment på människor och gäller för utrullning av 5G med nya och högre frekvenser. Det här är ju ett experiment på människan, så att man skulle mycket väl kunna använda sig av Nürnbergkoden för att utreda det. Europeiska miljöbyrån varnade för strålningsrisker för vanliga apparater, och vi har också den svenska miljöbalken. Så det finns alltså verktyg här som man skulle kunna använda, men som tycks inte vara i funktion. Vi skrev tillsammans med Rainer Nyberg från Vasa 5G-appellen i september 2017 och skickade till EU, och där vi just jag tog upp de här olika faktorerna jag nämnde, men också att det här är en ny teknik som kräver utredning innan man rullar ut det. Och de svar som vi har fått har ju varit väldigt negativa från EU, att det vill man verkligen inte göra. Det tycker man inte behövs, och nu skrev vi senast till EU i våra tredje eller fjärde brev och sa att visa de dokument som ni baserar er kunskap på att detta är ofarligt för människa. Vi vill ha en lista på alla artiklar, alla dokument, och det de skriver då i svaret som kom
nu i september är att vi litar på Skenir. Det är Skenirs utvärdering som gäller. Och Skenir var en utvärdering som gjordes, jag tror att det var 2015, vid EU om den här tekniken. Och det är lite samma skrot och korn som ICNIRP, alltså att man bortser från risker, man säger att det här är ofarligt, man tar inte med alla studier, man tog inte med intressanta artiklar som visar på risker, så det var en väldigt, vad man säger, biased, en vinklad utredning. Observera att den utredningen har ingenting om 5G, så EU använder sig av en utredning från 2015 för millimetervågor, något som inte alls belystes i den studien, i den undersökningen. Så att det här är ju, visar ju problematiken, att man har tjänstemän som kryper bakom olika faktorer som när man tittar på dem närmare visar sig vara osanna och oriktiga. Och det är väldigt svårt för den som inte är insatt att förstå det här spelet som pågår. Ja, jag tänkte nämna lite om det här spelet då. WHO har ett faktablad som man gav ut i juni 2011. Då 2011 kom ju maj beslutet om att strålningen är möjligen cancerframkallande, grupp 2B. För övrigt så är det något som inte har lett till några som helst åtgärder över världen. Man har någonting som är möjligen cancerframkallande, struntar man totalt i. Istället så går utvecklingen i den andra riktningen med mer och mer strålbelastning i samhället och av människan. Som nämndes här så har vi en storspelare, den här fysikern Michael Repacoli från Australien. Han var ordförande för ICNIRP och han föreslog 1995 att WHO skulle starta WHO-EMF-projekt som man antog 1996. Alltså ett projekt inom WHO som skulle titta på strålning och risker. Och här hade vi Michael Repacoli som då var med och startade ICNIRP. Han blev också chef för WHOs EMF-projekt. Han etablerade omedelbart ett nära samarbete mellan WHO och ICNIRP, vilket ju är en intressekonflikt. Och en stor del av det här projektet har finansierats av industrin. Och Repacoli är fortfarande emeritus ordförande för ICNIRP. Han rekryterade 2006 Emily van Deventer till WHO för att bli chef för det här projektet. Hon har ingen forskning på området. Hon är en elektrisk ingenjör från Toronto och hennes avhandling gällde design av antenner för basstationer. Hon hade en professur som betalade telekomindustrin. Och det här visar ju då det smutsiga hantverket, skulle jag vilja säga, mellan industri, mellan WHO, mellan ICNIRP och de personer som man utser till olika poster. Och man täcker alltså upp varann. Vilket visar det här beslutet om att skriva WHO Radio Frequency Fields Environmental Health Criteria, en monograf. Och den här kom ut 2012 och skulle publiceras 2014. Den har fortfarande inte kommit ut. Så de har fått problem. Men om man tittar den vänstra raden, vilket ni inte kanske ser kanske, men de här sex personerna i WHO som ledde det här, så var fem stycken medlemmar av ICNIRP. Så att de var liksom en inbördes korsbefruktning. Plus att om man ser på Maria Feisting, andra raden, medlem också i AGNIR i England som utvärderade det här, men också SSM, mycket viktigt. Så man ser alltså att samma personer, de är inne i en kartell och de täcker upp varann. Och det är väldigt osannolikt att Maria Feisting, om hon sitter i knip och säger att här finns inga risker, att hon då nästa dag åker till SSM och säger, Strålskyddsmyndigheten i Sverige, och säger ja, här finns risker. Jag menar, så fungerar det inte. Så att här får man välja sida hur man vill ha det. Och sen svenska myndigheter litar helt på Strålskyddsmyndigheten och hänvisar till dem hela tiden. Ja, det finns ett etikrådet på Karolinska har ju
beslutat att sådana som har en ICNIRP-anknytning att de ska i sina publikationer ange, för det här är en intressekonflikt. Nu tror jag att det är lite bättre, men det har inte angetts tidigare. Det här är ju, bakgrunden är ju Anders Ahlbom, en annan person i det här området som skulle ha varit med i IARCs utvärdering av cancerrisker, och han var satt som chef för epidemiologigruppen, alltså den grupp som bedömer studier på människa. Men det var väl två dagar innan det här som Mona Nilsson sitter någonstans här kunde påvisa att han var samtidigt anställd i sin brors lobbyfirma i Bryssel som lobbade för telekomindustrin. Och det hade han inte angett i sin intressekonflikt deklaration, vilket man måste ge innan man blev antagen som expert. Så han åkte ut buller i bång. Han blev erbjuden av IARC att komma med som observatör. Som observatör får man sitta någonstans i en, en bakre raden och titta på. Och det var han ju lite för fin i kanten för att vara med på. Vi var några stycken som i mars 2017 åkte till WHO för att träffa Maria Neira som är chef för det här området och Emily van de Venter. Och vi sa då att ingen av oss har intressekonflikter, att vi kan delta i WHOs arbete om risker. Och det var klara beskedet var att WHO använde sig av ICNIRP som är deras NGO, alltså non-governmental organisation, som officiellt arbetar med WHO och hjälper oss att en hel del i våra analyser, som Maria Neira sa, och att deras ICNIRPs medlemmar är WHOs experter, alltså en sorts korsbefruktning av mellan ICNIRP och WHO, som ju visar på en stor konflikt inom WHOs riskbedömning. Det dokumentet har fortfarande inte kommit ut. Vad man nu har gjort, för några dagar sedan så kom WHO ut med ett dokument där man vill göra en ny utvärdering av hela området och eftersöker experter. Vilket är lite konstigt eftersom man har IARC också ska göra den utvärderingen. Jag skrev en artikel om det här och som har väckt stort intresse på nätet, över 60 000 öppningar av den. Det här visar strålningen inom WHOs lokal. Vi mätte samtidigt inom de områden vi var, och den röda linjen visar bioinitiativs rekommendation på 30 mikrowatt per kvadratmeter för biologiska effekter. WHO hade 21 mikrowatt, så de låg under, så man kan säga att de skyddade sig själva åtminstone. Staplarna till höger visar när man kommer till dörren hur det ser ut, för de hade en basstation utanför. Så ICNIRP har de här värdena 10 watt per kvadratmeter eller 61 volt per meter. I juli 2018 så kom ICNIRP med förslag om nya riktlinjer för det här området. För det krävs med 5G, och sannolikt om man ska tolka det här så lutar det att man ska höja gränsvärdena för att 5G ska kunna appliceras. Det är min tolkning, men vi får väl se vad som kommer ut. Jag ska snabbt bara gå igenom här vad de säger. När det gäller hjärnan, elektrisk aktivitet, kognitiv förmåga, ICNIRP-summer, ingen påverkan. Om man tittar på det här så finns det massor med studier, djurstudier, och som visar försämrad inlärning, försämrat minne. Hippocampus är central i det här området. Det finns många studier som visar påverkan av hippocampus där minnet sitter. Försämrad utmognad av stamceller, och det här kan ge irreversibla effekter, alltså det är effekter som inte går att reparera. Påverkan av gener, nervceller, nervsystemets utmognad. Hur mår man? Ingen påverkan, säger man från ICNIRP. Ja, vad är verkligheten? Jättestor studie på 125 000 barn och ungdomar, publicerad 2012, som visar massor med effekter om man har exponering för mobiler och läsplattor som mamman har använt före, under graviditet eller direkt efter förlossningen, postnatal, alltså efter förlossningen. Och ni känner igen de här problemen, det är ju de som man ser hos så kallade elöverkänsliga. Men särskilt problematiskt är ju inlärningssvårigheter, koncentrationsproblem och annat. Påverkan av hjärnfysiologin, säger man, alltså ingen påverkan. Ja, vi vet ju mycket väl att det här kan ge oxidativ stress, alltså reaktiva syremetaboliter.
DNA-skador, välvisade genetiska effekter, blod-hjärnbarriären och kroniska skador. Och ett experiment på den oxidativa stressen, så får vi här den strålningen uppifrån som ger reaktiva syremetaboliter. Det är något som bildas i kroppen hela tiden, men vi har reparationsmekanismer för det. Men det kan ju också gå fel, så att det här kan ge en skada på DNA. Och här ser vi då att det kan attackera så vi får strängbrott i DNA, och det kan ju leda till många sjukdomar. Alfa-tokoferol, det är vanligt E-vitamin. Det kan blockera den här mekanismen, så att här visar vi att det här kan vara en mekanism för antioxidanter som många ju tar för att minska symptomen. Det är också väl visat att hjärnceller från en råtta, att man får DNA-fragment, ni ser svansen till höger, det är fragmentering av DNA. Det är väldigt kort exponering på 45 minuter, 0,6 watt per kilo under våra gränsvärden. Och det kan man jämföra med en kontrollgrupp där vi inte alls ser samma bildning av DNA-fragment. Hörsel, ingen påverkan säger man. Ja, vi hörde ju tidigare om att vi kan få tinnitus, öronsusningar, yrsel, sämre hörsel. Det finns många studier som visar på det. Nervsystemet, återigen ingen påverkan. Väl studerat att boende vid basstationer har bland annat påverkan av neurotransmittorer, alltså adrenalin, noradrenalin, dopamin, kortisol, sköldkörtelhormon som jag var inne på tidigare. Det visade sig att icknyp, det finns inte. Och man ser också att det finns ingen påverkan som ger neurodegenerativa sjukdomar, alltså som Alzheimer och Parkinson. Det finns studier på det också, att det kan man visst få av den radiofrekventa strålningen. Och om man tittar på utvecklingen av, det här är genomgripande utvecklingsstörning där autism ingår, och det är den röda linjen, och det är från 2001 och framåt. De första åren var det lite knackigt med registrering, men att vi ser ju ändå att man har en väldigt tydlig uppgång av detta i den svenska svenska registren, och det är öppenvårdsregister. Den blå linjen är användning av trafik från mobiltelefoni, och ni ser att de här följer varann väldigt parallellt. Sen kan det finnas andra mekanismer bakom det här också naturligtvis. Men tittar vi i slutenvårdsregistret har vi precis samma sak. Den röda linjen, ökning av utvecklingsstörning inklusive då autism, och den blå linjen mobildata. Och också för Alzheimer så går ju kurvorna åt fel håll. Vi ser ju en ganska kraftig ökning från 2001 till 2017 som är det senaste. Och en faktor som ju faktiskt har ändrats under den tiden, det är ju våran exponering för radiofrekvent strålning. Hjärtsjukdomar säger man, det finns ingen påverkan. Och vi hörde lite, det finns påverkan av hjärtrytmen, det är visat, blodtryck, hjärtmuskelpåverkan, kardiomyopati som det heter, alltså en sorts inflammation i hjärtmuskeln. Som är intressant, för det exakt det här har man visat i de stora amerikanska NTP-studierna. Det är inte alls uppmärksammat, men man får en signifikant ökning av hjärtmuskelinflammation hos försöksdjuren, kardiomyopati. Vilket är återigen då, om vi går till Mikkos, lägg inte mobilen i bröstfickan här, för under bröstfickan ligger hjärtmuskeln. Så du får en hög strålning mot hjärtmuskeln. Inte alls uppmärksammat eller diskuterat, vilket man borde ha en upplysningskampanj om. Det här är då i sluten vård, vi ska se, ja, och visar då, jag visar bara en bild, det visar också på liknande sätt att den här diagnosen, kardiomyopati, den skenar också iväg uppåt. Det blir mer och mer vanligt i samhället. Det här kommer också under en period med ökning av den här teknologin. Återigen, någonting som Folkhälsoinstitutet borde ta tag i, eller Socialstyrelsen, eller regeringen, men vem bryr sig?
Immunsystemet, ingen påverkan. Bioenergy Report visar att det visst är så. Intressant är ju fertiliteten, alltså möjligheten att få barn. Det ser man från ICNIRP att det finns ingen påverkan. Och det är klart att vi har ju andra faktorer som påverkar. Till exempel vet vi att många miljögifter har en hormonell påverkan och har kunnat påverka fertiliteten hos män och också risken för testikelcancer. Men det är klart visat att mobilen i bryggsfickan minskar antalet spermier, man får defekta spermier, man får en misstänkt påverkan av fertiliteten, och det är också visat i djurstudier. Och i djurstudier, då ser man hos människan, ja men det är massa andra faktorer hos de här pojkarna eller männen. Men i djurstudier där har du kontrollerat för andra faktorer och kunnat i flera studier isolera att det verkligen är mobilen. Alltså den radiofrekventa strålningen. Så man kan säga här att alltså väldigt många går omkring med mobilen i fickan. Och det ligger alltså nära testiklarna. Det är organ som inte är skyddade på något vis. Det är inte som hjärnan att vi har en benhinna framför eller att vi har ett skelett. Utan de ligger ytligt och vi får alltså en strålning som... Också med de moderna apparna som håller på att bombardera med höga pulser. Så att det här är ett allvarligt tecken, och man vet ju att fertiliteten går ner i världen. Och det är säkert många faktorer, men det här är en. Ja, cancer. Det är märkligt att man säger att det finns ingen ökad cancerrisk. Vi har ju trots allt en bedömning från IARC att det faktiskt är så. Och det här har visats hos djurstudier. Både gliom som man sett hos människa och tumör på hörselnerven. Och jag ska inte gå in på det här i detalj, men att det finns alltså nu olika studier som har tittat på risken för hjärntumör på samma sida som man använder sin mobil, och den risken är sammantaget 2,5 gånger ökad, alltså statistiskt signifikant. Och på motsvarande sätt för tumör på hörselnerven. Det är ju, hörselnerven ligger ju ytligt i förhållande till hjärnan i övrigt. För som ni ser så har vi ju, till höger där har vi hörselgången. Och det är ju ingenting som hindrar strålen från att gå rakt in, bombardera trumhinna och sen hörselorganet. Och det här är ju en form av signaltumör faktiskt för risken. Och där är det 2,7 gånger ökad risk i de studier som är gjorda, också signifikant. Hur ser det ut med data i sjukvården när det gäller hjärntumörer? Där har man ju sagt att det finns inget samband för incidensen, alltså antalet hjärntumörer ökar inte. Men tittar vi på de här data så ser ni ju linjerna, den blå linjen är för män och den röda för kvinnor. Att vi har ju en faktiskt ganska kraftig uppgång av hjärntumörer enligt sjukvårdsregister. Och i synnerhet om man tittar på de tumörformer som inte har fått exakt diagnos. Och de här hamnar inte alltid i cancerregistret, för de diagnoserna bygger på att man har gjort en magnetkamera eller en datortomografi. Och man kan numera väldigt väl bestämma typ av tumör med de undersökningarna. Förr var man tvungen att borra ett hål och ta ett prov. Och då fick man en mikroskopisk undersökning, och patologerna rapporterar automatiskt till cancerregistret. Och därför och det är ett välfungerande system. Klinikerna på sjukhusen så är vi folk dåliga på att rapportera till cancerregistret, och om man då har flera tumörer som aldrig får den här undersökningen mikroskopiskt, så hamnar de aldrig i cancerregistret. Så att man måste kombinera, vilket vi har gjort, både öppenvårdsregister och cancerregister. Och där finns det en klar uppgång. Samma gäller från England. Den sträckade svarta linjen, det är tumörer som sitter i tinningregionen eller i framloben. Alltså de områden som är högst strålade. Och ni ser ju att den sträckade linjen går upp helt klart, medan man inte ser samma med den sträckade blå linjen, att i andra delen av hjärnan så ser man inte alls samma uppgång. Det här visar vikten av att man vet vad man gör. Titta på tumörer som sitter i de områden som är mest strålade, och sudda inte ut det med att titta på annat. Mycket klart visat. Det här är från Danmark. Danskarna har ju
tyvärr inte publicerat sina data, men om man tittar på den mest elakartade hjärntumören som kallas för glioblastom och tittar på ökningen relativt till, ska se, 1995, ja, så ser ni ju att de här staplarna går uppåt hela tiden, så att man har alltså en klar ökning av glioblastom i danska cancerregistret. Och det som har kommit är ju nu, jag ska inte gå in på data här, men att NTP-studien, en stor amerikansk djurstudie, och där man hade kontrollen till vänster, ingen strålning, sen har vi 1,5, 3,0 och 6,0 watt per kilo. Och sammantaget så ser man dels ökad förekomst av gliom, men också av förstadier till gliom, hyperplasi som man säger, sådana förändringar i nerverna som kan gå över till tumörer. Och det är inte bara, utan tittar man på de här så finns det ju andra cancerformer också som ökar, så att man skulle kunna säga att det här är multipla organ kan faktiskt få cancer av den radiofrekventa strålningen. Man såg också en ökning på motsvarande sätt av schwannom, det är alltså i hjärtat hos försöksdjur. Det är samma tumör som hörselnervstumörerna, acousticus neurinom. Så att det är samma tumörform som man här hittar. Så att, här har man alltså exakt samma fynd från bägge områdena. Ramazzini-institutet i Italien hade exponering för 5, 25 och 50 volt per meter. Det är de blåa staplarna, och längst till vänster de röda är kontrollerna. Och det här är ju strålning inom det område som vi accepterar. Vi har ju gränsvärde på 61 volt per meter. Så alltihopa ligger inom det område som vi kan få på oss i det dagliga tillvaron. Och man ser klart ökad förekomst av samma tumörer, gliom, gliacellshyperplasi, men också av de akustiksneurinomen. Också här till vänster, män, manliga råttor, sen honråttor och sen totalt. Man kan inte förvänta sig att det här är en rak linje, för vi vet inte riktigt hur dosresponsen ser ut, men generellt sett så ser man en ökning hos exponerade djur. Det här ledde ju till bekymmer hos ICNIRP, för här har man ju perfekt match mellan studier på människa som använder mobiler. Vi har råttdjurstudier, men har också mekanismer som vi var inne på tidigare. Vad gjorde ICNIRP? Jo, de publicerade för bara någon vecka sedan en artikel där man gör en del märkliga påståenden. Först säger man att det finns ingen verifierad mekanism för cancer. Men här har vi pratat om att det finns ju oxidativ stress, det finns DNA-skador, det finns många andra mekanismer klart visade. Det struntar man totalt i. Men sen bland det mest värsta förfalskning av resultaten är att de säger att den histopatologiska undersökningen, alltså de som tittade på mikroskopin, de visste om det var en exponerad råtta eller om det var en som var oexponerad. Så att de visste att den här råttan, det här provet som jag tittar på, det kommer från ett djur som har utsatts för strålning. Det här kommer från ett djur som inte har utsatts. Om man skulle göra på det viset så är det ett fundamentalt misstag i en studie. Jag tror Igor skulle hoppa ur skorna. För det är, alltså man skulle överhuvudtaget inte få pengar för att göra en sån studie där man har ett sånt allvarligt metodfel. Och det här har ju motsagts från NTP, men det bryr man sig inte om. Utan man publicerar nu och säger att det gjordes inte blint avseende exponering. Man säger sen också att de här, en del av råttorna hade en högre kroppstemperatur. Det måste vara värmen som har gett dem cancer. Om inte annat så är det för att de blev varma. Men värme är ingen cancerrisk. Det är inte så att om man badar mycket bastu har man ökad cancerrisk. Eller man bor på Rhodos, man har inte ökad cancerrisk på grund av värmen. Så att det här är också något som de bara tar i luften. Hitta på forskning. Man säger att det bara vi som visade ökad risk för acousticus neurinom, alltså tumör på hörselnerven. Det har visat i andra studier, till exempel interferon. Och sen så ignorerar man totalt att man har samma resultat i studier på människa och i djurstudier. Det här är ganska ovanligt att man har exakt matchning mellan tumörformer i djurstudier och hos människa. Det finns flera andra misstag i det här ICNIRP. Vilka är det som står bakom det här? Ja, det är ICNIRP Commission. Och jag har ju redan tidigare antytt att det här är nog inte
det mest renhåriga gänget när det gäller vetenskap. Erik van Rongen som är ordförande, han är biolog och han har ungefär, ja, enligt PubMed 40 publikationer. Han har ingen forskning på det här området. Maria Feisting, vice ordförande från Sverige. Hon är utbildad i sociologi, socionom. Hon har ingen naturvetenskaplig skolning. Det finns en läkare i gruppen. Men i övrigt så är det fysiker, fysiologer och så vidare. Och det är ju lite intressant. Det kommer ju nu, om det är tisdag eller onsdag, ett program på svensk TV om 5G. Och en journalist ringde mig häromdagen och sa att den här 5G-appellen, att det är vem som helst som har skrivit på den. Vi har haft väldigt strikta kriterier. Man ska vara forskare inom området. Man ska vara... och eller disputerad, om man inte har forskat, så ska man kunna bedöma vetenskapliga handlingar. Man ska också, kan man vara läkare då, det handlar ju trots allt om medicinska effekter. Och det har vi varit väldigt strikta med. Här har ju Mona till exempel hjälpt ganska mycket oss med det. Och så sa, ja, det var ju en statistiker, Mikael, eller vad heter han, från Örebro, han har ju skrivit under. Men han är forskare, han ingår i våran grupp. Han har 77 arbeten som är publicerade på det här, jämfört med Erik van Rongens 40. Men alltså det visar vilken skevhet som finns här, och det visar också att de intervjuade mig och sa att majoriteten av forskare säger att det finns inga risker. Det var ett mantra som återkom från Jerome Joma som gjorde intervjun, och jag försökte säga vilken är majoriteten, men det är tydligen att, och det kunde hon inte precisera, men tydligen att 13 ICNIRP-personer är fler än över 250 som har signerat 5G-appellen. Slutsatser ska vi, ja, det har vi hört. Hur är situationen idag? Den ser ut så där. Det vill säga att myndigheter och en stor del av befolkningen stoppar huvudet i sanden. De bryr sig inte. Och problemet är att vi har en teknik som så många vill ha och är beroende av. Vad kan man göra? Ja, fortsätta studier förstås. Som vi sa, 5G behöver ju undersökas. AIAR kommer inom 5 år att göra en ny utvärdering. Det är prioriterat, men det dröjer. EU-skrivelserna har varit helt negativa. Vi har inte fått någon respons. Vi har skrivit till samtliga nordiska regeringar. De enda som svarade var Sverige, som sa att vi litar på SSM, inget problem. Etiskt tillstånd. Det installeras i 2 hus i Enskede, höghus 5G, och de har lämnat en lapp till varje invånare där. Och att ni ska inte, det kommer att springa lite folk här i korridorer och trapphus. Var inte bekymrade, vi håller på att testa 5G. Så att vad jag gjorde, det var att jag skrev till den centrala etiska nämnden i Sverige och frågade, kan man göra så här? För om man gör ett medicinskt experiment så krävs ju alltså att man har information om risker och fördelar, men framförallt ska man ha vad man kallar för informed consent, det vill säga att alla personer ska ha skrivit på en blankett och godkänt detta. Vad säger de från etisk kommitté? Det är inte forskning det här, det finns inget forskningsprogram, men du kan överklaga till nästa instans, den högsta, vilket jag gjorde, och det kom häromdagen svar att det finns inget forskningsprogram, vi kommer inte att bedöma det. Så att tydligen är det fritt fram i Sverige att göra försök på människor utan etiskt tillstånd. I medicin skulle aldrig detta fungera. Ja, vi har ju den stora skandalen på Karolinska, vilket ju, som ni vet, Macarini-affären, vilket tog tid att få fram. Men det här är ju ett jättelikt experiment som man utsätter befolkningen för utan etiskt tillstånd. Vetenskaplig oredlighet, där skulle man alltså egentligen testa de som skriver uppsatser av denna typ som är inte korrekta. Det är vetenskaplig oredlighet. Juridik, inte testat. Nürnbergkoden, inte testad. En Haagtribunal vore intressant, inte testad. USA pågår ju domstolsförhandlingar om hjärntumörrisker. De har stått still ett antal år men har kommit igång nu. Man har den tredje domaren på gång. Italien har ju ett antal arbetsrelaterade kompensationer för de som fått akustikusneurom. De har fler fall på gång där. ICNIRP behöver i princip skrotas. Enligt min mening måste ICNIRP stängas ner helt. Och det behöver etableras en ny organisation som är oberoende, med oberoende forskare som inte har interna intressekonflikter.
WHO nämnde jag, de är nu på gång. Informationskampanjer, där kommer ju olika organisationer in på att informera befolkningen. Och sen att man inte tillåter intressekonflikter. Mona har framfört att en internationell databas om effekter vore bra. Alltså där man installerar 5G, att man noterar vad som finns. Jag var i Tyskland på en konferens för en vecka sedan och där har de just nu gett ut en bok om VLAN, alltså internetanvändning i skolor. Den är väldigt bra, den här välskriven, men på tyska. Något liknande kan man göra i Sverige och dela ut alltså en väldigt fyllig information vad man ska tänka på. Men vidare, mätningar är väldigt viktiga. Här har vi ett exempel från Sacramento i USA. Om ni kan se den här lyxstolpen till vänster så sitter en basstation där. De påstår att den var 5G. Men när de mäter säger de att det är 4G. I vilket fall den här sovrummet där borta till höger, de strålar 15 volt per meter. Ja, och det här strålningen för de som ligger i sovrummet, det är inom området som ger cancer i italienska studien. Det ligger inom det området där man får cancer. Kan man göra så tydligen. Jag kan säga att vi har med Mikos hjälp mätt vid Skeppsbron här i Gamla stan och då, där finns en låg byggnad. Om ni tittar på den så finns en 12-15 antenner på den och det var väldigt högt. Det låg på över 100 000 inom det. Jag ska bara snabba på här. Järntorget har vi mätt i Stockholm där det sitter folk och fikar. Hur ser det ut där då? Ja, om man tittar här centralt, det här är sånt som termokoppel och mikro gör, så kan man ju se att man ligger någonstans på 11 volt per meter i det här området där man, och folk sitter och fikar här. Och det är det område där man får cancer. Hur ser det ut? Ja, så kan en strålning se ut. Alltså, vi har ju de här pulserna och det är klart att om man som SSM och ICNIRP lägger ett snitt och tittar på ett medelvärde, då undviker man ju att titta på pulserna som är de farligare medelvärdet. Vi har också tittat på en lägenhet där man hade basstationer 6 meter från en balkong, Östermalm. Där ser vi i barnets sovrum så ligger alltså, vi ska se, det här var på balkongen så ligger man alltså ganska högt. Enligt vår mening, jämfört med den röda linjen som är bioinitiativ rekommendation. Enligt vår mening är balkongen oanvändbar. Och det här måste komma ut mer att man mäter på plats. Påverkar det värdet av en lägenhet, en bostadsrätt? Enligt min mening kan man inte använda en sån bostadsrättshus, lägenhet, i synnerhet som det ser ut så här i barnets sovrum, mätt från klockan 3 till 4 på morgonen med den apparatur som Mikko visar. Ni ser ju att på natten går det marginellt ner från 19-tiden, men det ligger hela tiden och pulsar på en väldigt hög nivå, vilket är riskabelt. Och slutligen den här PhoneGate där man alltså nu har börjat titta på hur är den verkliga strålningen när man lägger mobilen mot huvudet. Och som ni ser, som man säger, den ligger under 2 watt allihopa de här, 2 watt per kilo. Till höger så ser vi att de i själva verket ligger på 6-7 watt per kilo. Det vill säga inom de strålområden som i den amerikanska studien ger en ökad cancerrisk. Och det är väldigt många mobiltelefoner som i den franska studien visar en förhöjd SAR-värde om det ligger mot huvudet. Samsung 34 stycken och så vidare. Man kan gå in på deras hemsida och titta om ens egen mobiltelefon ligger inom det förhöjda området. Jag träffade Mark Arasi på det här mötet för en vecka sedan. De har alltså en hemsida och de vill alltså få med fler länder i det här som efterfrågar om någon i Sverige är intresserad. Men för att göra det måste man ju vara jurist, man måste kunna lagen. För mobiltillverkarna kommer att säga att ja, men det står ju någonstans finstilt på slutet att håll din mobil 15 mm från huvudet. Som Mikko sa, och då kanske de klarar sig, jag vet inte. Men den verkliga strålningen är helt annorlunda, vilket folk inte vet. Och slutligen, vad kan man göra mer? Jo, det här är en kampanj i Nicosia på Cypern där man är man väldigt aktiv mot mobiltelefoner i skolan. Och man har till och med man har fått kampanjer på bussarna längst bak på
bussen så har man alltså en annonsering om farorna med mobiltelefoni och trådlös uppkoppling. Så att det kör runt bussar i Nicosia och Limassol och har den upplysningen. Om det här skulle gå att göra i Sverige, det vet fåglarna, men det är i alla fall en väldigt bra, de har lyckats väldigt bra i, och det är en, alltså en intressegrupp som har gjort det här. Så att, alltså, det är ju så att vetenskapen finns där redan idag, att vi måste reglera den här användningen. 5G måste stoppas, vi kan inte införa 5G som det är nu. Som forskare kan vi göra väldigt lite. Jag menar, vi publicerar, vi påvisar, men de som bestämmer, de bryr sig inte. Utan jag tror att det krävs massiv påverkan från befolkningen, att man får upp ögonen, och helst skulle man behöva juridisk expertis. Bäst vore man kan stämma dem, men det är väldigt riskabelt att göra det som individ, för de här bolagen har muskler, de har triljoner med dollar. Vi jobbar nu inom forskningsstiftelse, miljö och cancer. Ja, det var lite snabbt alltihopa. Tack.